Hej allihopa och välkommen till ett spännande spel. Väldigt, väldigt spännande spel som heter Under Hero. Det är jag som heter Danne och jag gillar indie-spel. Det vet ni alla. Och det här är ett demo. Det här är ett demo på spelet som heter Under Hero som jag då antar är inspirerat av Undertale på något sätt. Jag har inte sett så mycket från det, men det verkar väldigt coolt. Och det är bara, du vet, Under, allt går på det. Men det ser nice ut. Det är lite så här en liten tjaja gubbe. Som man säger, gubbe. Det vet jag. Vi hoppar in just i stort. Man ska kunna spela tutorial och liten bit på kapitel 1. Så hej, vi hoppar in och kör. Vi hoppar in i vår grej. Employee number. Åh nej. Åh nej. Och namn. Okej. Okay. Keyboard. Stor bokstav, tack. Danne. Okej. Okay. Bam. Oh, snap. Employee Danne. Wow. Välkommen till Under Hero Demo. Tack för Danne. Vi har prövat 2 stycken modes bara för dig. Mode 1 plus intro world. Eller mode... Ja, men du, då vill vi ha mode intro och world, tror jag. Det blir spännande. Så innan vi gör det. Det får bli en längre video, kanske. Vad vet jag? Men det blir spännande i alla fall. För länge sedan. Och så finns det sagor om en distant land som hette Chestnut Kingdom. Flera generationer av prinsessor var kidnappade av namnlös ondska som följdes av en armé av underlings. Undersåtar? All right. Hjältar kom fram genom årtionden och räddade prinsessorna och räddade deras kungarike från deras... dömda öde. Åh, min översättning är alltid så bra. Med hjälp av den legendariska vapen som valdes alla Battlefields var de stora onda figurerna. Och de fick massa magiska stedar som representerade deras kvaliteter av riktiga hjältar. Okej. Med riktigt stort mod så tog hjältarna och besegrade de onda människorna och figurerna. Och rädda deras kungarike varenda gång. Awesome. Det här är en av de historierna. Okej, okay. Nice. Åh, det ser så mysigt ut. Jag gillar det, jättesnygg grafik. Åh, hej. Hej, det är egentligen här. Det ser ut som det här är här. Nu kör vi, kompis. Det här är vår sista strid. Det är dags att rädda prinsessan och Chestnut Kingdom. Nu kör vi! Oh, snap! Hur gör jag? Hur gör jag grejer? Okej, det är lite 9. Det är ett sånt spel. Han har startat höglevelad. Scarfboy. Hur känns det till? Halsduksgrabben. Oh, yeah! Jag kan inte göra någonting mer än springa. Eller kan jag springa i hög fart? Kan jag inte göra. Nope. Oh, yeah! Det är jag som är Scarfboy. Oh, snap! Var försiktig med vad ni lovar. Nu blir det slagsmål. X. Kom aldrig upp på dosan. Åh nej! Okej, lyssna nu ni två. Herr Stitches gav oss äran att skydda den här korridoren. Och hjälten kommer snart komma igenom här. Och före han kom fram till bossen så måste vi besegra honom. Du förstår väl att vi kanske är bara en sorts vägg för att hålla bort honom. För vi kan inte ha en chans åt det här monstret. Vi är bara en vägg mellan oss och bossen. Vi är här liksom för att ge lite potions eller någonting. Ja visst, så kanske det är. Men med den attityden kan man aldrig vinna. Emo McGree. Haha. Just det, du där, tysta, du där bak. Har du någonting mer att säga? Du, vad? Lyssna nu här, din fuling. Nu kör vi. Vad är för plan egentligen? Eller vad är min plan? Jo, så här är det. Okej, allihopa. Okej, det var ingen plan. Vi ställer oss i ordning bara. Häng nu mer fulingar. All right. För det är en sån gubbe som man ser liksom på huvudmenyn. Så tänker man att kanske man får spela som en sån. Som kanske är en rebell. Ja, vet jag. Bam, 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 bam. Jag är redo. Kan vi... Okej. Okay. Bap, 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 bap. Åh, nej! Åh, förberedde jag möte med maskerade voiden. Mask. Åh, det var inget bra. Det lät inte... Var ens elakt, vet du. Nej, just det. Din dumming. Det är poetiskt. Nu vi är maskerade fienderna och nu ska vi döda honom. Just det. Hoppas att döda... Gud, verkligen döda dig. Jag lyssnar för en gångs skull. Okej, okay, whatever, bro. Nu kör vi vår grej. Vart är vår tri? Vart är vår kompis? Wow! Okej. Okay. Nej! Nej!
Men vi har spelat som honom. Han bara, nej kompisar. Åh nej kompis. Är det någon som är där? Kom hit hörru. Ja precis du. Du måste hjälpa mig. Hjälp mig härifrån. Annars tusan. Kommer jag vara jättedryg mot dig? Åh, tack så jättemycket. Åh, jag trodde verkligen jag var kört. Åh nej, det är en av de elakingen. Låt mig vara. Åh, Scarf Kid. Hur gick det, Scarfboy? Åh, Jesus. Han bara dog. Jättebra. Prata nu, Kid. Åh nej. Han dog verkligen. Vad tusan. Har ondskan verkligen vunnit den här gången? Någon kommer. Okej, lyssna. Jag kanske kallar det för konstig och obehaglig, men det är lugnt. Jag behöver din hjälp. Du kan inte berätta någon om mig, okej? Bara göm mig på något säkert ställe. Och ska vi kan vi prata? Göm mig, snälla. Du hittar talking helt. Three important looking stones. Okej. Frankie, vad är det som lever om där borta? Har hjälten kommer hit, eller? Är det Frankie? Hej Frankie. Åh, vad gulliga va? Hej, vad är det som händer här? Vänta, va? Dödar du? Har du verkligen gjort det jag trodde du ska göra? Hörru du? Ta mig till Mr. Stitches direkt. Åh nej. Vad löjligt. Förlåt, okej? Vi måste fortsätta. Herr Stitches väntar. Okej, det var Frankie, bara någon polare. Okej, jag kör. Hej, prinsessan. Lyssna nu, din elaking. Nej, jag vet att jag är vacker. Men du måste verkligen flytta på dig. Annars kommer jag vara väldigt aggressiv när jag kommer ut härifrån. Okej, sure. Stitches! Stitches! Jag gjorde ett misstag. Eller jag vann. Jag vann, Stitches. Stitches. Stitches! Stitches, vart är han? På riktigt, vart är han? Var han bort vid stolen? Ah, Frankie! Jag har väldigt bra nyheter. Stitches, sir. Damn. Jag är på lika kör och gömma här med prinsessan. Ja, visst, Hen. Det här minionen här. Här. Lyssna nu, eller vad ska jag berätta? Den här minionen, han dödade hjälten. Jag såg den i mina egna ögon. Ja, är det sant? Vad löjligt. Då behöver jag inte er. Stick härifrån vet jag. Och kom inte tillbaka. Just det, jag behöver inte dig. Just det, var det någon annan som såg att det här hände? Nej, herrn. Det var ingen som såg det. Det var jag som kom in så fort jag kunde, min herre. Ja, bra. Herrn? Varför herrn? Vad konstigt. Var inte orolig min maskerade vän. Jag kommer inte göra illa dig. Faktiskt inte min kära underling. Nej, jag chillade. Jag har en speciellt jobb för dig. Ja, just det. Väldigt, väldigt jobbigt jobb. Viktigt uppdrag, right? Du kanske har hört talas om The Triviality Stones, va? Ja, just det. Om du hittar dem i hjältens belongings, kanske? Ja, det gjorde du. Bra. De här tre högerrankade officerarna som ska skydda de här stenarna, nämligen. Mina tre bästa hjältar, eller ja, minions då. Deras uppdrag var att ett hjälte inte fick ta på de här stenarna, men han blev besegrad. Nu är hjälten inte här längre, så jag behöver att du tar tillbaka de här stenarna till deras ägare i Chestnut Kingdom. Det är ett riktigt äventyr. Så om du gör det för mig så kommer du få en reward, en väldigt bra reward faktiskt. Det var jag nu, det är Danne, yay. Jag tar de här stenarna till Moth Queen, ska ta den här. Hon är i väldigt högt träd i Moth Forest. Nu är du klar med det, kom tillbaka hit på nästa sten. Ja, just det, skynda dig nu. Jag vet inte när en ny jätte någonsin kommer. Ja, just det, och före du går så kom ihåg att det här är ett hemligt uppdrag. Stitches, Stitches get stitched. Snitches get stitched, All right, jag förstår. Ja, just det, vad som händer med legendariska vapen bara. Han måste ha stuckit i mitt i allting. Ja, som var det där, eller? Ja, jag tror på det, maskerade kompis. Du ska inte ljuga på din chef, va? Vi ses igen någon gång, ha det bra. Får vi få spela de onda? Vad lustigt. Och undrar om man får lägga in stenarna och sen blir vi goda, kanske. Jag vet inte.
Det där var väldigt nära för min smak. Men hörde du det där? De tror att du dödade min hjälte. Ha! Det finns inget sätt som någon som du skulle kunna göra någonting sådant. Men nog med det. Det här är ett hem alltså. Inte så konstigt i alla fall. Eller ja, det är ganska mysigt faktiskt egentligen. Ja, vi är inte säkra i alla fall. Du måste skynda dig till det stället som du kallar dig själv. Okej, ditt eget ställe. Du kan sapata hemlighet. Jag gömmer mig här dina items så länge. Okej, kolla inte dina items. Men vet inte hur det fungerar. Upp dina items och gå in i back button. Ja, just det. Du kan gå in där och kolla ditt ställe. Kan jag... Wow, det här stället är fullt med fiender. Berätta när du är klar. Okej. Hej, gobbis! Mina minnen är liksom konstiga. Jag glömde bort varför jag lever och så. Men mina item är ju alltid användbara i alla fall. Okej. Hej, gobbis! Har jag en flygrej? Nästan har flygning lite grann. Wee! Info. Den här vägen till teatern. Vi vill gå till teatern! Yay! Hej, kompis. Den här vägen leder till teatern. De håller på att rengöra dig just nu, så du kan inte gå in dit. Nej, jag vill gå till teatern! All right, gå ner hit. Bonk, bonk, bam, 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 bam. Oj, var ska jag gå? Hej, kompis. Min dotter Frankie har blivit promotad nu till officiell assistent av Mr. Stitches. Ja, som hennes pappa så kan jag inte vara, eller han, dotter, jag vet inte. Jag var stolt. Jag är inte bra att resa omkring en portaler till andra ställen. Jag håller alltid på en konstig, jag känner mig alltid konstig efter portalerna, men det är bra kind of konstig. All right, vad är det här? Det här vägen till Save Station och Portal Chamber. All right. Okej. Vänta lite där gulett. Du förstår, jag kan inte låta dig gå utan att du har ditt employee card. Va? Du kommer inte ihåg att lämna det. Ta det lugnt gulett. Jag är säker på att du kan hitta det. Låt oss se här nu, du checkade in ditt rum kanske. Det där jag skulle lämna det i alla fall. Men vart är mitt rum då? Vad är det här för dig? Det är lite kaffe. Jag måste hitta mitt rum. Det finns ju Superhjälte! Jag vill hoppas som superhjälte här. Så kan jag göra. Nice! Hej, kompis! Vad är det här då? Cafeterian och Minion Syndicate HQ. Okej. Upp här till vänster, cafeterian. Du kan ha en väldigt trevlig lunch innan du går in i en portal. Vad mysigt de verkar ha det här. Hej, kompis! Hjälten kom in i main castle för inte så länge sedan. Han säger slåss mot Stitch just nu. Tror du bossen kommer vinna den här gången? Ja då, jag vann. Kom hit från Moth Queens domain. Det är så vackert där, eller hur? Just det, maskerade kids pratar inte vanligtvis inom slottet. Du är lila, hej. Jag blev promotad till Minion Boss för att min special coloring and size, min storlek och min färg, just det. Om det var som jag, så gå in i gymmet. All right. Snigeln är nice. Hej, kompis. Hej, jag får inte nog betalt för att prata. Vill du beställa någonting, eller? Nej. Jesus. Det visste du om. Herr Stitches var inte vanlig beefcake som han var i början. I början så var man en liten grabb. All right. Yes! Det här var så sjukt god. Skicka hjälp. Okej, Better pay insurance potions now. Vad vill vi ha? Bättre löner, bättre mat och skor, fina skor. Vad när vi vill ha det? Eller vänta, va? Fedora säger skor. Okej. Okay. Hej. Det är massa monster som kommer in i Union i vår kungarike. Jag är mitt i lagen och det här är Stitches we trust. Just det, lagen. Okej, coolt. Bip, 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 bip. Så det verkar alla som en personlighet, vad mysigt. Jag gillar det, det är också det som jag gillar. Du är många sådana spel som typ Undertale. Så är det så här att de bara, allting är bara weird. Weird och lite mysigt. Wee! Superhero! Yeah. Okej, vi kan ju åka i hissen. Det kanske står på någonting på den här i och för sig. Apartment elevators 1-6. Ja, men då kanske det är. Okej, 1. Det lär ju aldrig vara 1 för min, men vi kollar. Hej, kompis.
Åh, jag gillar korridorerna. Okej, vet du vad? Jag tror jag måste kanske vara där uppe. För det verkar som att man kanske måste veta sitt nummer eller någonting. Och jag vet inte riktigt mitt nummer. Kan jag kolla? Vänta, controls. Kan det stå... Had Elisabeth... Men om jag vill ha mitt inventory. Finns inget inventory. Jo, items där, okej. Resume. Forest Gem. Apartment key. First floor apartment A. Se? First floor apartment A. Perfekt. Kolla, jag måste kolla sitt inventory ibland. Apartment A. Där är våran. Åh, jag har ett mynt. 5. Okej. Ditt ställe ser väldigt säkert ut, antar jag. Eller, ahem. Hälsningar, mitt namn är Elisabeth den fjärde. Det är jag som är ett magisk hilt. Just det, jag har valt dig som min companion för att befria den här världen från ondska. Säger du ja till ditt öde som hjälten i legenden? Va? Ja, okej, okay, bra val, bra gör. Han sa bara ut ur säcken. Jag ger dig det snabbaste speechet bara. Det är bara 8000 ord kortare än andra. Vad är ditt namn? Är du en pojke eller en... Ja, ah, okej, okay, det spelar ingen roll. Nej, precis. Vilket det inte gör. Okej, det här. Jag berättar dig. Jag kallar dig för Kiddet. Okej? Okay? Okej, okay, Kiddet. Nu är det dags för oss att besegra Stitches. Just det. Han ser elak ut, men han är verkligen elak. Va? Klart att vi måste slåss mot honom. Du kan inte säga att du är inte fegis, va? Nej, gud nej. Han kommer kasta bort dig så fort som du är klar med det här uppdraget. Det förstår ju vem som helst. Nej! Lugna ner dig. Vi kan klara av det här. Du har ju mig efter after all, hur som helst. Du har ju mig! Vi kommer göra lära allt vi kan. Och när jag kan... When I change bearers. Jaha, bärare. När jag byter bärare så förlorar jag alla mina krafter. Så vi måste träna upp dig för att bli starkare nog att besegra Mrs. Stitches. Ja, det här är vad jag säger. Okej, okay, vi hänger med på Stitches uppdrag så han inte tror någonting. Sen slåss mot alla bossar och vi blir starkare och starkare tillsammans. Hjälp att besegra honom, Kiddet. Okej, okay, du kan ta alla hans coins när vi besegrar med honom. Ja! Då kan vi bli rika. Okej. Vi gör det. Vi är minions mellan världar, vill säga. Just det. Vi är redo. Okej, vi kör mot skogen. Vänta! Oh. En sista grej. Om du vill prata om vilket ställe vi just är nu, så använd RB-knappen. Ja, just det. Men prata inte med mig jättemycket hela tiden. Employee card! The boss loves you. Oh, nej. I want hero, eller wanted hero. I want hero, just say it's a wanted hero. Men jag tycker det är bättre med I want hero. Okej. Boom, boom. Okej, det kanske finns en hemlighet här och där. Men jag vet inte tusan, vi går upp i alla fall. Så vi lägger upp till vänster här. För här, där var det också något annat som vi inte såg förut. Massa grejer. Åh, hej kompis. Välkommen maskerade barnet. Jag har bra tips till dig, så lyssna noggrant. Noterar du speechbubble betyder att jag vill prata med mig. Haha. All right. Den här vägen till Heroes Road. Nej. Den här vägen leder till huvudslottet. Jag är strikt under herr Stitch att idrotta någon förbi den här platsen. Jaha. Wee. Vad det här var den då? Top floor of the city chamber. Okej, okay, det ska vi inte. Då har jag gått runt. All right. Yay. Åh, så mysigt med det där ställe här. Men då går vi till portalen då. Beppo. Och då minns jag köra lite grann i liksom första stället. För det stod inte först. Det här lär ju tutorial känns som. Wow. Lugna ner lite grann. Har du hittat en block card? Ja, ah, för att inte använda det. Ja, men visa det. Vill du spara så pratar du bara med mig så betalar jag lite grann för det, men en gång gratis varje ställe, eller det kostar först om man betalar. Jaha. Okej, först om man betalar på ett ställe så kostar det att hila, men sen är det gratis. Okej, tack, vad är det? Åh, mitt employee card blev stämplat, saved. Okej, nice. Åh. Det där kaffet var väldigt, väldigt gott, det gav mig HP och spirit, riktigt bra. All right. Wee! Vad mysigt. Ja, jag gillar det här. Hej, hur är läget? Jag hörde att Savage skulle göra massa galna grejer. Åh, Jesus Amalia. Jag kanske skulle skratta. Så Savage,
Hej, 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 du där, kom hit. Jag har någon bra deal bara för dig. Om du har pengarna, det vill säga. Ja visst, vi har en bra selection med grejer. Okej, Evil Store. Hur så? Ja, jag har inte pengarna. Noll. Ja, okej. Jag har bara 5, jag har inte råd med den. Solen brände mig. Jag kunde inte röra mig. Åh, smärtan. Åh, nej. Det här slottet är helt okej. Jag saknar mitt hus, Serbot. Vår ledare Baron är konstig. Okej. Wow. Oh, shit, man fritt. Det här är vägen till värld 1. Jaha. Jaha. Vilken rolig. Det är Moth Forest. Jag hinner med att köra lite grann i den här. Hoppas jag hinner köra. Kör lite grann. Kan jag hoppa över? Jag kan hoppa över. Inte hit. Det här är en stad. Du är inte välkommen där. Till staden. Vänta lite grann, hörru. Det är en konstartefakt här över. Ser du den? De som satte dit den var gamla varelser från förr. Som to aid the show, för att göra det bättre för hjältarna och mig själv mot evil. Det är samma sak som skapade mig, vem som skapade den där. Och det är ganska, det är faktiskt lik. Det är en väldigt skum staty som kan record our progress soon we pass them. Det är en checkpoint. Okej. Men du kommer alltid starta din last save station om spelet blir reloaded. Okej, jag förstår. Det här är en checkpoint. Det är en checkpoint, jag förstår. Awesome. Ooh. Jag kan fortfarande inte slåss. Här framme, kid. Får första fiende. Och experience points vill vi ha, baby. Och det syns på en liten mesis, så jag kommer berätta hur man slåss. Okej, för vi kör därför som team action. Nu berättar vi. Gå fram mot monstret. Just det. Encounter med såna här battles, ja. Precis, nu ska vi lära dig hur man slåss. Så enkelt möjligt. Du väljer battle menu. Där har du din svärdattack. Använd den med X. Kör. Snap. Precis så. Och så är den gröna grejen där på sidan som får upp när du attackerar. Det är din stamina meter. Varje attack du använder requires stamina och en svår attack med 3 stamina. Okej, coolt. Och nu får slut på det så får du inte göra den med moves. Okej, håll tillbaka den attacken för att kunna pressa. Okej, jag förstår. Det är bra. Vi kan dodge deras, ja. Eller? Yes. Nice. Medium height attack. At least attacks you jump, evade attack with me. Okej, ready to go. Hopp. Bra jobbat. Ser du där, din stamina blev fullt med efter dodgade. Bra, väldigt effektivt sätt att få tillbaka din stamina. Okej. Du tog igenom alla grejer. Crouch icon, high attacks. Okej, så kan jag göra. Wee. Okej. Nej. Hint. Just det, man kan. Det är lite som Super Mario i all right, nice. Som Mario Luigi i spel jag körde. All right. Besegra. Döda. Nej. Au! Stopp. Nej, jag blickar 2 gånger ner. Okej, jag fattar. Stopp. Just det, grabben. Åh nej. Jag måste stanna med det för att göra någonting. Okej, jag fattar. Okej. Det är lugnt. Yeah, boy! All right, 15 XP. Vad gulligt. Det ser jättebra ut. Det här kommer bli svårt där mot mig, gillar det. Tryck ner och trycka på upp-knappen för att öppna drop down for platforms like this one. Men vill öppna den här då? Hitta en potion. Whee. All right, coolt. Det här verkar jättepolished. Jag gillar det. Du kan. Jag vet hur man går. Det är inte ett problem att gå. Du behöver nyckel för den här, hör du, kiddet. Det är lugnt. Whee. Du där. Encounter.
Nu är det dags. Och det här kommer ju, jag kommer fram till en grej. Vadå? Ja. Du kan prata med dina fiender också. Ni är alla minus efter allt som har hänt. Du kan bara prata för att attackera dina fiender. Och du kan lära ny info och lära nya attacker, kanske. Pröva att trycka R åt sidan. Okej, vi gör det. Aha. Fint väder vi har, eller hur? Lite blåsigt kanske. Okej, bra att veta. Nu ser du ett HP också. Ja, men den är vi med på. Den är med på. Ah, just det. Där har vi heal. Hörde du vad jag sa, eller? Au! Aha, jag var tvungen att få en smäll där, jag förstår. Åh, bra! Vi ser bättre nu. Nu har potions kunnat använda den här som helst. Jag förstår. Bribe? The only way to stop your enemies for attacking you is with money. Okej, jag kan briba dem. Okej. Pay up. Åh, oh, back. Nej, back button. Den. Ja, just det. Om du vill göra det, okej. Okay. Du får mindre experience om jag gör det. Men det vill jag inte göra. Jag vill ha mer experience. Döda. Och hoppa. Ja. Ah. Och nej. Ja. Ah. Just det, grabben. Åh, oh, jag glömde bort min stamina där. Tusan. Okej, ner. Ha. Det är lugnt, mannen. Ah. Ah. Oh nej. Ah. Oh snap, groovy. Ooh. Alltså gud, det här var jättefräscht. Jag gillar. Det här var fräckt. Superhero move. Yeah! Jag vill hoppa som superhjälte. Det är jättenice. Wee! Ah. Du kan simma, eller hur? Ja, jag tar det som I'm not that incompetent. Jag är ganska bra, säger du. Okej, bra. Du kan glida över också, vet du. Maskit kan använda hus för en glide. Ja, men den är, jag vet. Yeah, boy. Då frågar om jag kan simma. Vill jag ner? Då jag prövar. Hej! Faktiskt pengar. Hopp! Åh, oh, yeah! Jag vill flyga upp också. Är det en hemlighet här? Nej, var det inte. Okej, då går vi ner hit först. Det kan inte vara någon luftgrej i alla fall. Det är skönt. Det är alltid jobbigt när det är. Detta. Ooh, en potion till Danne. Skynda, Danne, skynda. Det var en väg uppe också. Men vi går ner först. Åh, snäpp. Ja, vad tusan, kompis. All right. Jag kan prata med honom. Jag gömmer allt det här nere när jag patrullerar. Ja, jag är lite fegis. Men om en hjälte kommer hit så kommer jag... I have an emergency potion in the secret chest. That is very close by. Men den har vi inte tagit. Vi snodde den. Jag kan få tips av dem, vad roligt. Ha! Just det. Åh nej. Det är lugnt. Dodgy. Och hoppy. Oh snap, det är långsammare där nere. Jag tänkte bara undra om det är skillnad, men det var det. Ha! Döda! Döda! Och hopp! Yay! Åh, döda! Döda! Groovy! Ja, när han är skadad får man groovy, jag förstår. You can't carry any more potions. Alright, det är lugnt. Det är lugnt. Jag vill ha cash. Okej, nu vet jag tusan, det här var liksom bra att gå den här vägen, men vi kan väl... Wow! Vi kan gå och utforska lite överallt. Ha! För nu, det var ändå typ... Är det... Vänta, ska vi se. Var det här borta vi får ner någonstans? Man har gått runt. Ha! Ah, en boss! Eller en boss, en fiende! Åh, oh, på fel sida nu! Ah! Fancy! Och ner! Det är lättast. Hopp! Au! Hopp! Hopp! Au! Det var precis! Åh nej! Åh nej! Åh nej, jag trodde jag skulle... Oh. My bad, kompis! Au! Au, jag tror vi ska kunna snacka med varandra, du och jag. Vinst! Hurra! Jaha, det här var verkligen bara över kanten. All right. Då går vi upp. Här är det skatter. Och skatter är det bästa.
De bästa skatterna är mina skatter. Åh. Gud, det är frågan om han ska gå tillbaka. För det var ändå en i andra området var det ändå en... jag kunde snacka med han först, tusan. Så var det ändå en dörr som vi ville öppna. Och hoppi. Åh nej. Ah, otakt. Tusan. Nu är det. Åh nej. Åh nej, min energi. En gång till. Jag tror det ska sluta här. Ah, nej. Tusans elände. Den dö. Va? Han dog inte. Au. Okej, det måste vara slut nu nästa. Ah, så sjukt ovärt. Åh nej. Au. Ah, okej, dö. Men gud vad han tålde. Ser jag hans level någonstans? Okej, då måste jag vara mer seriös då. Åh nej. Ah, okej. Jag fick en potion i alla fall, det är nice. Jag var inte trycka uppåt när jag hämtade kister, så jag bara, här är en kista. Kan jag trycka uppåt? Nej, mina bent! Mina bent! Så ja. Det är lugnt, vi kommer upp här borta ändå. Det var en snabb väg. Jag ångrar ingenting. Wee! Superhero! Yay! Ja, jag tyckte det här var mysigt. Hoppas, för de håller ju, det är ju sagt, i alfa. Eller alfa, de har inte releasat det än. De håller på att göra banorna, tänker jag tänka mig. Wee! Så ja. Och så det här är bara ett demo, så det kommer inte att ha slut förmodligen när vi är klar med den här banan. Kan jag misstänka. Ha... Magic Anvil. Okej. Okay. Fixes a shield full health. Then fixes your shield even if it feels broken. Ah, har jag en sköld? Åh, oh, bra ställe för min paddle. Okej, okay, bra. Nu slåss vi. Är vi redo? Ja, det, jag är redo. Kan jag levela upp snart? Jag vill levela. Level. Och om du har lopp potions kan du kolla omkring i kister. Och du kan verkligen ge dig hjälp. All right. Tack kompis. Dö! Och ner. Ah! Just det. Och hopp! Ah! Just det, grabben. Ah! Och nej. Och hoppi! Oh! Nu är det. Groovy! Groovy baby! Åh nej. Ah, ducka! Det är lugnt. Ha! Åh, snap! Yeah! Ah, men mycket experience. Det är snygg grafik i det här, alltså. Jag mötte en boss också här, vad roligt. Yeah! Superhero! Den onda superhero! Så coolt med den nyckeln, för det var en... Oh! Det där är Mother Queens stora träd. Vi kan inte, om vi kan komma till toppen så kan vi slå till henne. Men det ser ut som det är låst här, som är speciallås. Vi behöver en specialnyckel. Se om vi kan hitta den. All right. Bep, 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 bep. Hade varit fräckt. Men kanske hitta en liten nyckel för att gå ut bort sen. Kanske, kan jag tänka mig. Och så kanske där borta har vi den stora nyckeln. Kanske. Åh. Oh, pengar. Wee. Åh, precis vad jag vill. Ja, men vad tusan, hörru du? Hej kompis. Ja, hej, du ser ut som en bra simmare. Vet du om du kan falla ner om du trycker neråt? Ja, men det vet jag. Det vet jag. Jag har listat ut det själv. Tack så mycket ändå. Döden dö! Ner. Döden dö! Groovy. Åh, nej. Ja, man ska slå när han dodger tillbaka, alltså. Ah, man lär sig nytt varje dag. Nu är det. Nu är det. Oh, snap. Level upp. Yay. Level upp. Välj en uppgradering. Oh, attack points 3-4. HP 40-. Okej, okay. Stamina, den ska vi ha. Tack för stamina. Oh. Yay! All right. Ja, men det är värt. Oh, jag kan inte ha mer potions. Putta med den här. Huh. Okej, okay, den får vara kvar här nere. Vi lägger komma tillbaka här på något sätt. Är det en nyckel? Liten nyckel? Åh, oh, liten nyckel!
Ja, kanske får tillbaka i portet till starten. Och gissas, det blir inte promenad. Och så där borta kanske tänker jag att man hittar hittar liksom the big key. El big och kio. Ska vara fräckt. Ja, det är nice det spelet, hur de har liksom byggt upp det. Det känns som att man har en riktigt cool idé. Ah, det var verkligen så. Så nu ska vi dit bort. Okej, okay. Ja men det är lugnt. Det går ju fort nu när man vet. Wee! Woo! Superman! Vi kommer Moth Queen, tror jag var. Det är lika bra. Vi ska visa vem som bestämmer. Easy peasy. För det är som jag har knappt hört något om det här spelet. Sen var jag bara inne på Game Jolt och bara, undrar om de har ett nytt spel som heter fräckt och coolt. Och så hittar jag det här i toppen. Jag bara, hej! Och det förstår jag, för det är riktigt coolt ändå. Men det känns som att man ändå är typ, den snubben som man var i början, det känns som att man är typ samma snubbe som är lite mask på istället. Det är typ samma texture så det är som man var nästan. Jag såg min sand, jag var uppmärksam och jag ångrar ingenting. Wee! Så. Wee! Sjukt värt det. Åh, oh, jag tror det faktiskt var precis i början typ till och med. Åh, oh, kolla, gick bra. Ja, där var den till och med. Kolla. Åh, oh, okej, jag måste trycka. Åh, oh, checkpoint! Okej, okay, coolt. För det är det de sa nu, om jag skulle exit, alltså hoppa ur spelet så skulle jag inte få börja med checkpoint. Då måste jag börja från början. Åh. Oh. Här var det hemligheter. Det är sånt som hoppar över såna grejer, men jag säger nej. Jag säger nej till att hoppa över grejer. Och så. Det är något coolt. Men inte en potion, gud vad tråkigt. Jag vill ha coola grejer. Vad är det som är så mycket begärt med det? Och. Ha, nej, ha, yeah. All right. Nope. All right, fixa det. Ha. Yeah. En till polare. Tjena kompis. Oh, bra berättade lite defense för dig. Okej. Okay. Det här är din sköld. Den är väldigt bra för att ta bort en attack. Det tar en stamina för användning att göra. Blockera den här attacken som kommer nu. To block an attack, simply raise your shield and hold down RT. Okej. Okay. Oh. Ah, okej. Okay. Jag förstår. Okej, okay, jag förstår. Den kommer förstöras. Men det är bra att tänka med Paris alltid. Men den nya gubben kanske man ska göra så. Nej! Åh, oh, man trycker rätt tillfälle. Då parryar man den. Snyggt! So satisfying. Det bästa sättet att komma åt fienden. All right, jag förstår. Jag är med. Döda! Ah! Hopp! Och så ska det se ut. Åh, nej. Där ska den vara. Åh, oh, nej. Åh! Oh! Så jag sluta! Nej då. Inte jag, inte. Åh, oh, nej. Så här ska jag precis stå tillbaka. Groovy. Kom igen, groovy. Bonk. Yeah, boy. Ah, jag kan ta mer potions. Tusan. Och där verkar man kunna föra neråt. Den där potionen. Show me the way. Det är bra potion, mannen. Så ja. Oh, snap. Åh. Oh. Något annat här än potions, tack. You found an apartment key. Okej. Okej, okay, jag fick 3C. Vad roligt. Då kan man gå in. Ah, det var därför så många nycklar där. Då kan man gå in och hitta the treasures i de rummen. Vad kul. För då hoppas jag att de låter mig komma in och kunna gå tillbaka dit innan det är klart med demot. Men det ska också vara kul om vi slår från bossen. Vem vet? Men gud, det är ju skatter överallt. Det är inte negativt, alltså det är bra. Då vet man om man kan utforska överallt. Höpp. Här var trevligt att vara snabbare nu, men det blir bra. Höpp. Oh, snap. Okej. Okay. Gud, det här var panikigt här ifall det var så här en luftmätare. Usch, det här var tungt. Yeah boy. Ta sig lite rätt tid. Okej, okay, jag kan gå där uppe också till höger. Vad ska jag komma ihåg det? Var det bara en väg nu runt nu blev det fall. Det där tror jag är vägen tillbaka. Det är det faktiskt tror jag. Det måste det vara. Det var en, jag tog en omväg då. Åh, oh, hej kompis.
Det blir det fight. Ska vi prata. Prata. Åh, oh, såsen vatten är jättebra. Jag kan hoppa. Det är helt galet. All right. Ha! Åh oh, nej. Hoppis! Åh oh, nej. Ah! Åh, oh, hoppslag! Ja, ah, det är lugnt kompis. Ha! Åh oh, nej. Det är lugnt. Ångrar ingenting. Och jag prövar parry. Hey! Snyggt, jag klarar av det. Det går att göra. Jag kan inte få mycket potions verkligen. Men det är för att det är första världen jag tänker mig. Åh! Oh. Okej, okay, den är det, vill man inte vara, tror jag. Det är ett bra sätt att visa att dit vill du inte, kompis. Faktiskt, jag kände direkt bara, nope. Inte för mig. Åh oh, nej, är det boss? Oh my god. Du skulle alltid vara hålla reda på din health bar. Det är bra, bra tips, annars är det game over. All right. Ha! Okej, okay. Ah! Okej, okay, du var värre än de andra. Åh. Oh. Nej! Ah, vad snabbare! Ah! Just det. Grabben. Ha! Ah! Nu du. Jag är inte rädd. Jag är lite rädd. Jag är nervös. Åh. Oh. Åh nej. Ah! Ah! Just det, grabben. Åh, nej. Easy breezy! Åh, 25 XP. Åh, så, så. Inte illa. Åh, här hittar vi. Found a shiny key. Find the lock with the same colors. Okej! Okay. Kan det vara dörren? Var den sån där typ? Kanske var typ så. Hopp. All right. Är det här? Ah, då hoppar vi ner till Moth, tror jag. Men då vill jag först gå hit bort, för här borta är det skatter. Nästan garanterat. Ah, okej. Okay. Inte alls garanterat. Ah, ja. Men det var väg tillbaka i alla fall. Det var ju smidigt. Hello. Ah, det var hit. All right, nice. Då var det hit man ska gå på den. Kul. Då kanske finns slottgubben, nice. Och sen vill jag tillbaka, jag vill kolla på nya apartment keys vi hittade. Det var kul. Kanske bara hitta en skatt där inne, vem vet. Nuckardering, vem vet. Bam, bam, bam. All right, åh oh, nej. Åh oh, nej, hur ska det gå? Åh oh, nej. All right, jag är så redan så att jag gör ont. Åh oh, nej. And so on. Efter många svåra äventyr så är fel. Åh, oh, nej. Okej, okay, maskerkidet kommer climb upp för toppen Moth Queen. Åh, oh, until they finally reach the end. Okej. Okay. Är det slut? Nej, åh, oh, okej. Okay. De gav mig en genväg kanske för att vi kanske får slåss med bossen ändå. Får vi göra det? Åh, oh, kan vi göra det? En maskerat barn i min heliga kammare. Åh, oh, vad är meningen med det här? Berätta nu direkt vad ni ska göra här. Vi är här för att kicka din kungliga röv. Ursäkta mig? Hur kommer ni säga med såna ord till mig? Elisabeth, vad tusan? Det där är inte din hjälte. Vad är det för maskerad kid? Ohohoho. Nej då. Inte din krona som är sämst. Du är ingen drottning. Det är ingen riktig hjälte heller. Oh, nu ska vi slåss. Jag är redo att slåss. Jag vill bara slåss. Oh. The Moth Queen. Wow. Au. Men hur slåss jag mot den då? Jag får komma ner för att jag slåss mot den kanske. Ja. Åh. Oh. Vad ska jag göra? Jag har ingen panik, grabben. Titta på ens movements. Åh oh, nej. Au, jag har inte läsa. Um,
Don't watch her movements and evade her attacks. Just, oh just. Okej. Okay. Approach her when she's tired and kick her butt into. Okej, okay, jag fattar. Det är det jag ska göra. Okej, okay, jag är redo. Obey! Ah, nu du. Kick your butt! Oh snap! Åh oh, nej, skämtar du? Det tar ju jättelång tid då. All right, det är lugnt. Måste bara vara snabb. Åh oh, nej. Wait, what? Och vad var i fred, grabben? Åh oh, nej. Åh oh, nej. Ah! Au! Åh oh, nej, det är lugnt, det är lugnt. All right. Lugn, kompis. Hopp! Jag är tyvärr lugn, vet du. Inga problem. Åh, oh, nej. Slå ner här nu. Vi ska slåss, du och jag. Pepp, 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 pepp. Åh, oh, nej! Ja, oh, nu du. Och hopp! Nej, japp! Och kom in 3D, kom in 3D. Yes! Det går, okej, okay, det gick bra. Okej, okay, nu går det bättre, det går bättre. Oh, wait, det ramlar ner grejer, det är inget bra. Åh oh, nej, what? Åh oh, nej. Åh oh, nej. Ah, okej, okay, det är lugnt. Det är lugnt. Åh oh, nej, jag ramlar ner! Ah! Okej, okay, det är lugnt, det är lugnt. Wow, det är ingen paus! Okej, okay, det fattar jag nu. Bra, bra att jag fattar det i alla fall. Åh oh, nej. Wow! Åh oh, nej! Åh! Oh. Skämtar du med mig? Det var ju jättesvårt. Okej, kompis. Nej, jag gjorde illa mig igen. Åh, oh, gud, hur ska det gå? Okej, nu du. Döda. Döda igen. Jag har ingen mer healing potions. Åh, nej, hur ska det gå? Okej. Okay. All right, en gång till, en gång till. Åh oh, nej. Åh oh, nej. Åh oh, nej. Åh oh, nej. Ah! Nej! Ah! Tusan. Ah, what? Kan jag inte få göra om på den där då? Hej! Det här är slutet på resan för dig, va? Hoppas du hade kul. Ja, det är kul. Tack så mycket. Oh, han är bakom mig, vänta. Hej! Tack för att du spelade. Ja, oh, jag hoppas vi ses igen någon gång. Han var där. Ja, oh, bra. Det är inte så många som jobbar här ändå. Det är nice. Coolt jobbat. Och Pixel 7. Style 7, all right. All right, bra. Det är, alltså, det är special. Nej, det är nice. Jag känner att det skulle kunna vara spel som jag skulle gilla att spela när de släpper ut det. Jag har ingen aning om de ens gör det, men om de gör det, jag vet inte. Vad tycker ni om spelet? Skriv här nere. Jag kan också lägga en länk så ni kan testa det själv. Kanske ni klarar av bossen. Man hade ju bara en chans. Det var svårt. Det var svårt. Men ni lär klara av det om ni tar det första försöket. Det tror jag det. Ni är skills. Tack så mycket. Hoppas ni hade en rolig resa här med mig. Och jag hoppas vi ses i ett annat avsnitt. Tills dess, det är jag som Danne. Hej då!